Yay. Marcus, får jag bara fråga dig en sak? Var det du som spelade Mega Man introt eftersom du dog? Okej. Du misslyckades så på att dö. Så du är så kass att du inte ens kan förlora vettigt. Hål är farliga. Jag hatar hål. Alltså, jag kan dra en anekdot här bara för att. Det här var under tiden när jag pluggade speldesign. Och det var det en dag där vi skulle liksom, ja, men testa ett par spel och helt enkelt prata om dem efteråt. Och då spelade vi Enter the Matrix. Eftersom hela klassen här då var totala wussis, så var ju mer med jag som fick erbjuda mig att spela. De två som hade testat innan, de klarade sig inget vidare. Sen kommer jag va och kör, och jag kör som en gud. Det blir liksom så maffigt. Liksom man ser att jag har spelat så här 50 gånger mer än alla andra. Och allt går så fint. Sen kommer man ut på taket och jag ska styla lite. Jag faller ner i samma hål 5 gånger. Oh ja. Oh ja, oh, klassisk. Härlig favorit. Det är till Genesis. Är det måhända Bloodlines? Vänta. Har du bortmutat dig själv nu? Jaha, folk har inte hört mig. Vad trevligt. Nej. Vad roligt. Ja. Då tar vi det från början. Ja, det är andra gången och det kan ju bara bli bättre för mig nu. Som sagt, andra avsnittet handlar om 16-bitars actionspel, har jag väl skrivit på Twitter några gånger. Och av den typen som, ja, om någonting rör sig, då ska du skjuta på det innan du blir skjuten själv. Och just nu ser jag inte chatten själv, så det får vi låna. Speldesigner är alltså mest klassiskt. Men egentligen, om man har ett skjutvapen och sina fiender, vad mer behöver man? Men är skjutvapen det ultimata sättet att ta koll på fiender? Om vi ska fortsätta på förra veckans. Nej, det behöver det ju inte vara. Men det kan vara fruktansvärt roligt det också. Det är väldigt enkelt recept som nästan alltid fungerar. Ja. Motorsåg. Kanske inte det vanligaste, men visst är det kul med att få tag på det. Doom. Första FPS jag någonsin körde. Som jag då spelade med helt med tangentbord. Det var en... Jag tror att de flesta gjorde från början. Ja, det var ju en upplevelse i sig när man faktiskt spelade Quake och behövde, eller kunde använda en mus. Inte för att man ville det, men... Ja, jag kan komma på ett till vapen. Fast jag vet nog man dödar folk med, men i Duke Nukem så kastar man ju bajs på bajskorvar. Ja, Forever, men den pratar vi inte om. Vi pratar bra design här. Duke ja. Forever saknade en stor del det. Var det ens ett spel? Ja, men de försökte återskapa något som var populärt för väldigt många år tidigare och misslyckades.
Däremot så, när man ändå nämner Duke Nukem 3D då. Mm. Det finns faktiskt ett spel till på samma motor som jag tycker är mycket bättre, och det är Shadow Warrior. Just det. Humorn i det där spelet är verkligen i en klass för sig. Jag har ju Blood också. Mm, jag har faktiskt aldrig spelat. Det är väl helt fantastiskt, kanske jag inte ska dra i för mycket, men det är intressant, definitivt. Ja. Och sen, innan vi börjar med själva spelet då, så måste jag ju ta upp en nyhet som jag tyvärr råkar läsa på er egen sida. Och det handlar om Cheetah Man 2, som tydligen ska... Ja, vad är det nu du som faktiskt skrev artikeln? Ja, alltså jag fick ju en mindre hjärtattack när jag såg det själv. Helt enkelt så är det så att mer eller mindre Cheetah Man 2, de som har talat om det eller har kanske sett Angry Video Game Nerd, gjorde ju faktiskt en egentligen två specialavsnitt, tror jag det var, som mer eller mindre var fokuserat på den här serien, om man nu kan kalla det det. Det är liksom två ganska trasiga spel. Och jag menar, tvåan var ju till och med så trasigt så att det vart ju inte klart. Det går ju inte ens att klara om man har liksom det färdiga spelet, för det buggar ur sig så att du inte kan komma förbi fjärde banan. Och nu så tyckte tydligen en av upphovsmännen här bakom spelet att jo, klart vi ska försöka få klart det. Det är det som är farligt med Kickstarter. Mm. Men samtidigt, där man märkte ju att han visste ju vad man ansåg om spelet, så att han hade ju inte lagt upp det som att det här är världens bästa spel, utan det bara, ja, det här är en kul grej, Kickstarter, mer eller mindre. Ja, jag vet inte om jag hoppas på att de ska lyckas eller inte. Första Cheetah Man, om ni inte har läst artikeln på Control Elite, så var det med i Action 52 kassetten som, jag vet inte om det är någon piratvariant från början eller... Jag är inte helt hundra, men vad heter det här utvecklaren nu? Ja, whatever. De gjorde någon specialare där, för att Nintendo hade ju licenser som man bara egentligen skulle få ha ett spel per kassett. De gjorde väl någon specialare med de här Mario Bros och Duck Hunt. Sådär, för de var ju fortfarande licensierade. De bara, men det är lugnt, spelet är inte klart så det räknas inte. Ja, alltså, men de gjorde nog allmänt hacks på det hela i alla fall, någon rolig bakväg. Och så tryckte de in då liksom 52 spel på en kassett, och därför det heter Action 52. Grejen är att de här spelen var ju, ja, först och främst så gjordes de här spelen av ett par killar som mer eller mindre blev inlåst i ett rum utan någon erfarenhet av spelprogrammering överhuvudtaget innan. Så att, jag är ganska imponerad att de fick ut något överhuvudtaget, men det är ju inga bra grejer de har fått ut. Nej. Och sist men inte minst, är inte Cheetah 2 typ till NES ett av världens dyraste spel? Nja, världens dyra skulle jag inte säga, men fruktansvärt dyrt. Typ 40 000 dollar eller någonting. Så du kan faktiskt få tag på det för 5 500 dollar i mint condition. Mm. Mm. Men det är fortfarande väldigt mycket pengar för ett spel som jag personligen inte skulle säga ens är bra. Det är bara rent nostalgiskt värde om man råkade ha spelat det första egentligen. Alltså, det är allmän spelkuriosa. Ja. Kan lämna det där nu, jag blir bara deprimerad. Ja, jag med. Lite spel kanske? Ja, och som sagt, spel man skjuter saker i. Och det som vi börjar med, det är faktiskt något som jag själv har upptäckt ganska nyligen, i och med den här trevliga Genesis-samlingen som släpps på Steam och så vidare. Så, en fin Sega-logga som studsade iväg. Och där ser jag att en bekant till mig dök upp i chatten. Trevligt, trevligt. Nya tittare uppskattas. Och om ingen känner igen det här så är det alltså Gunstar Heroes, som ett av de där roliga spelen där man faktiskt kan köra två stycken samtidigt utan att... Eller ja, nu sa jag fel. Man kan förstöra väldigt mycket för den man spelar med. Just det att du kan ta upp din partner och kasta iväg den. Och vad vitsen med det är, det vet jag inte. Just nu försöker jag komma åt... ställa in kontrollerna jag gjorde förut och...
det är inte som jag vill ha det, nej. Är det här samma version som man hittade på Virtual Console? Det vet jag faktiskt inte, men det här ska vara en... antar en ren emulering av det gamla Genesis-spelet. Mm, det ser jag på strecken där. Så det... ja. Men det är ett roligt spel, det är riktigt coola power-ups, är det. Då ska vi se här. Så får man välja vad saker man börjar. Free shot låter roliga, så har vi 4 olika vapen. Eller ja. Ja, nu fick jag... bla bla bla. Långsam text i spel, tycker vi om det? Nej. Nej, långsam text är ju bland det värsta som finns. Nu, det var ju dock en sak som de flesta retrospelen faktiskt drogs med. Varför vet jag inte riktigt. Det kan väl... ja, jag vet inte, jag kan bara spekulera, men det var ingen bra idé i alla fall. Nej, det var det första jag gick in och ändrade på spel, det var texthastigheten. Speciellt vi som spelar mycket RPG och sånt. Mm. Har ju ofta det problemet. Och jag läser ju alldeles för snabbt. Slänger de bomben på. Jag läser ofta för snabbt för... ja. Det där med spel och prata samtidigt. Det är svårt, eller hur? Jag får öva på det. Just det här spelet, det händer väldigt mycket. Nu kände jag att jag kan stå still och bara skjuta. Men för inte skulle kolla på istället. Vapensystemet där verkar vara rätt intressant. För jag valde en vapentyp i början och sen kombineras den med lasern som jag nyss plockade upp på fästet sen. Och så jag har alltså en målsökande laser just nu som inte gör någon som helst skada på den där fluren. Jo, den här lasern är asbra. Det du gör felet här nu, det är att du ska bara hålla in skjutknappen. Jaha. Tror det eller ej, men just nu, du har en målsökande laser. Och hur awesome är inte det? Som tydligen kan vara ute och leka hur mycket den vill. Ja, så länge den inte fastnar på något så här oförstörbart hinder så är den är guld. Faktiskt. Jag kommer ihåg att jag var väldigt imponerad av effekterna, att den svajade så där när jag spelade det här första gången. Och hur den där levererade vapnet i fråga, det behöver väl inte gå in på. Jag vet inte vilken del av fågelroboten som power-up som faktiskt kom ut ur. Nu ska vi inte ifrågasätta saker. Hur gammalt är det här spelet? Det är typ 1993. Det kan nog stämma. Det känns som inte ett av de tidigare Genesis-spelen i alla fall. Nej, det är sjukt vackert. Det är inte alla 2D-spel idag som kommer upp i det här. Jag måste säga att jag satt faktiskt och kollade på det här spelet igår, tror jag det var. Då en känd, vad ska man kalla det, Felicia Day helt enkelt, satt och körde på sin vlogg tillsammans med sin bror. Och de gjorde ungefär som jag och vänner gör i många spel, man förstör för varandra. Och det såg sjukt mycket svårare ut när de körde än min egen uppfattning av det. Mm. Förlåt, jag tänkte på Felicia Day, ja, jo men precis. Okej, det är ett namn som inte ska nämnas nu. Ja, just det. Boss is approaching. Kommer ihåg. Ja! Pepparkaksgubbsmannen, som vi sa. det var en lätt boss. Ja. Jag kan säga att... Går det när man kör på easy? Nej, jag kör faktiskt normal. Jag försöker undvika easy så långt det går. Undantag kommer vara om eller när jag spelar DuckTales. Bara för att då kommer jag hinna med hela spelet på den tiden jag har utsatt för det. En annan sak jag kommer ihåg som jag gillade med det här var att man hade vitality. Att man inte dör på en träff, som man gjorde på väldigt många såna här spel. Mm. Och sen kan man ju... Så håller du på att dö nu. Ja. När man spånar på en fiende och blir utslängd från skärmen, det känns väldigt mycket Castlevania. Ja. Och då är jag mina vanliga homing... Ja. Igen, och ingen laser. Men... jag gillar att man inte behöver sitta och trycka på knappen som en galning i alla fall. Nej. Bra eller dåligt, behöver möta bossen igen för att man dör precis efter. Han var ju så svår. Ja, men nu hinner han göra saker.
Ja, jag försöker, nu har du inte power-upsen. Ingen han skada. Han kan dragon punch också. Ja, jag tycker väl inte det är helt snällt att ha en checkpoint precis innan minibossen. Men alltså, det är bara miniboss alltså. Han gör ju bara volter bara ifrån dig. Jag känner att någon form av double jump eller liknande hade inte skadat. Jaha, jag kan leka med Eggman och glida under, men hjälper det något? Så den skadar fiender faktiskt. Som sagt, det är lite halvt blindtest av spelet. Jag har spelat några gånger, men inte så mycket som jag hade velat. För ett riktigt roligt spel om det gäller att skjuta på saker. Mm. Och det verkar ha lite utmaning. Running Gun så är ju det här ett av de mer komplicerade som jag har stött på. Det finns så mycket små grejer att lära sig. Jag menar, först och främst bara hur vapensystemet fungerar. Med liksom hur, vad man faktiskt får om man mixar de olika sakerna med varandra. Det faktum att man liksom bara har ett liv liksom med vitality istället för. Och sen att man faktiskt har några fler attacker än bara pistolen. Det blir en kompott som verkligen, ja, man har lite att lära sig om man vill göra allt så effektivt som möjligt. Ja, men faktiskt. Ja. Och sen, jag måste säga att jag älskar spel man får kombinera olika attacker och så. Just för att alla lär ju hitta något de gillar. Jag kan säga att skulle jag spela det här mycket skulle jag nog faktiskt inte köra med lasern, för den känns lite. Eller ja, just den här kombinationen. Jag vet inte, är det så mycket utmaning att bara springa och hålla in en knapp? Ja, men så, den har ju. Det är ju ett av de lättare vapnen att använda, det tycker åtminstone jag. Sen finns det finns en boss mot slutet där lasern är nästan till värdelös för att den tenderar att fastna på allting förutom bossen. Ja, eller hur, man kan få ont i tummen. Pink Hitman Shot Iron Knuckle. Alltså, det här. Ja, just det, arga affärsmannen. Då är frågan, jag tänker lite på Metal Slug när jag ser det här. Ja, faktiskt. Det är ju samma humoristiska stil, men Metal Slug tar verkligen mycket det längre. Det är bättre, tycker du? Vad tycker du? Alltså, Metal Slug är ju verkligen en klass för sig, men jag vet inte om jag gillar lasen just nu, men just humorn är helt underbar. Spelsystemet är, jag vill inte säga perfekt samtidigt som jag vill säga det, men det är svårt att hitta fel i Metal Slug för mig. Rocket Launcher. Alltså, jag vill ju vara lite elak och säga att jag tycker Metal Slug är ju det snyggare spelet. Men det här spelet tycker jag, det har mycket bättre mycket bättre mekanik liksom rent under skalet. Ja, en vitality. Det är något som Mega Man-spelare säkrast sett på en eller annan gång. Hur ofta har man inte blivit dödad, eller rätt sagt blivit dödad när bossen har en liten sån där skiva kvar i sin HP-var? Ja, det har hänt en hel del gånger. Ja, ni kommer antagligen få se mig spela Mega Man också och förbereder och skrattar väldigt mycket. Jag dör mycket. Speciellt om det blir något av de, ja, något Mega Man-spel helt enkelt. X-serien är så snäll för där kan du hålla på att farma upp massa saker. Samma sak med Mega Man 9. Men Classic-spelen är de som jag tycker är allra roligast men även svårast. Mm. Så, jag ska nog faktiskt vidare till nästa spel nu. Och spelet som vi kommer gå över till nu, det har inte jag sådär jättemycket erfarenhet av. Jag kommer faktiskt spela nästan helt blint, för jag spelar cirka 5 minuter. Och det är E-SWAT Cyber Police City Under Siege, som är en av de längre titlarna hittills i alla fall. Och jag kommer inte på så många andra som har så långa namn heller för den delen. E-SWAT Cuss kan vi säga. Det är jättebra. Eller bara E-SWAT. Ja. Och det är jag. Så vi får se hur det här går. Och det. Sådär ja.
så vill inte min gamepad vara märkt så där. Det här spelet, en stor skillnad, det är att det är väldigt mycket långsammare än Guns of Heroes, men av de 5 minuter jag spelade så känns det mycket svårare. Visst, man har en HP-bar här, men 5 träffar och du är död. Så du är en cyberpolis just nu? Ja, ser ut som det. Och något som jag märkt är att jag kan inte skjuta snett uppåt. Nej, det kan man inte. Det kunde man inte. Det... Och de första vibbarna jag får av det är ju gamla Robocop till NES, förutom att det här går att styra. Du ska kunna slida också. Alltså. Mm. Hur då? Hadoken kanske? Nej. Nej, neråt om man knattrar. Neråt hopp så hoppar man. Kan krypa. Och kan slå samtidigt, ser ut som, men det gör han inte. Det kanske var fint. Ja, vad gör han med handen där? Det ska jag berätta. Han försöker öppna dörrar. Ja. Gonna bust the drugs open. Eller så leker han tåg kanske. Okej, okay, den där saxolaten kan alltså inte skjuta neråt, och jag tycker väl synd om honom just nu. Ja. Eller inte. Kan man notera också att det är fruktansvärt bra musik på det här spelet? Alltså, det... Nu kommer vi inte höra den bästa låten, men jag rekommenderar nästan att kolla upp det på YouTube. Jag tror det var andra nivåns boss som var, jag tyckte var fruktansvärt bra, fick jag en rekommendation av David. Mm. Alla bossarna har samma bossmusik, så om du tar dig till första bossen så kommer du föra den. Jag kan inte lova det. Fast jag måste säga att ljudet när han hoppar ut genom fönstret, det låter snarare som att plocka upp ett mynt i Mario eller något. Faktiskt. Man måste ju hoppa ut genom fönstret med lite stil. Mm. Så dödar de mig snabbt. Okej, 3 stycken med ett skott. Skillat. Mm. Jag vill ha den där. Okej, på något sätt lyckas jag hoppa... Ja, när man inte har manualer till spel, då får man lära sig det genom trial and error. Och håller man in uppåt när man hoppar så hoppar man till en lite högre. Nej, old school. Inte lika extremt som med typ Altered Beast, men... nödvändig kunskap. Jag gjorde stora misstaget att spela Altered Beast på Xbox Live häromdagen. Fan. Hur fan kunde man tycka att det var bra när man var liten? Och jag märker nu att det här spelet har en annan sak som jag ofta stör mig på, i alla fall i en del spel. Det är fin som spånar så fort man lämnar skärmen och går tillbaka lite. Mm. Vadå, menar du att det är jobbigt? Det är ingen annan jag har hört som tycker. I vissa fall tycker jag det är väldigt bra, oftast inte. I spel där du på något sätt kan levla eller få bra power-ups och fiender där, kan det vara jättebra. Nu fick jag ett M som jag inte vet om det gör någonting. Startknappen pausar, intressant. M är väl fullt liv? Oh, kom. Det verkade som det, för du har fullt liv. Ja. Nu blir det bra musik. Är det med att man ska träffa den där också? Och sen, jag vet inte varför, men jag... Det råder ett visst hat för mig när det kommer till helikoptrar i spel av den här typen. De brukar alltid vara väldigt elaka mot mig. Jag vet inte vad de har emot mig. Jag skulle precis varna dig att han kör en dive-grej och sen så kommer han komma från höger eller vänster och bara slopa, då ska du ducka. Ja, fast där sköt han ju bara. Men... Alltså, hur kommer det sig att helikoptrar i spel alltid kan bli nedskjutna av typ en liten pistol eller något sånt där? Åtminstone i äldre spel. Ja... Jag måste säga att den här scrollande bakgrunden, speciellt när jag går åt sidan, den gör mig nästan åksjuk. Du får hålla ögonen på helikoptern. Ja. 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 Oh, titta, man fick börja innan bossen. Det här känns som ett sånt spel som jag aldrig kommer komma särskilt långt i. För jag vill gärna ha väldigt många liv, väldigt mycket hälsa och... faktiskt få försöka igen ganska nära det jag slutar. Jag är en väldigt lat gamer. Det är ingen bra sånt, vet du. Här är man old school. Gör man ett misstag, då ska man få börja om 2 timmar och sen... Ja, men det finns ju vissa gamla spel som faktiskt var snälla.
Jag kanske ska berätta också att med chans att Marcus faktiskt inte kommer så långt. På tredje banan i spelet så får man en rustning som gör att man blir förvandlad till Iswat som är en slags robot. Och då ballar spelet ut helt och hållet. Tycker man att det är svårt nu så kan vi prova sen. Det är insane svårt. Det är en bana man blir jagad av någon slags sörja som man ska skjuta på samtidigt som man rör sig, samtidigt som man ska akta sig. Ja, det är helt sjukt. Jag och min polare, vi klarade det här när vi var typ 8 år och det var helt fantastiskt. Jag skulle aldrig kunna göra det idag. Jag tror att man har blivit sämre på spel idag. Jag tror att du har en helt annan inställning till spel snarare. För det första, mitt tålamod har ändrats totalt. Ja. Går det dåligt ett spel, då slutar jag spela efter ett tag. Mission complete. Du dödade han. Ja. Nämen. Och vi har samplade röster också. Fantastiskt. Mission complete. Titta, du har ett poängsystem också med highscore. Ja. Shit, du blev chief. Trots att nu ska jag inte säga för mycket. Kan väl låta det sjunka in liksom för dig själv. Okej, jag är i ett fängelse och jag åker på en väldigt mystisk hiss som jag kan styra lite jag vill. Det där är rätt roligt. Jag och Polen började bråka om vad det där var. Jag sa att det var en övervakningsanordning för inmates. Men han sa att det var en grej som bara åkte och levererade mat till dem. Hur man än ser på det så är det en grej som åker omkring i fängelset. Någonting säger mig att ni tänkte nog mer på det där än vad utvecklarna gjorde. Ja, men visst var det så när man var liten, när man inte riktigt fick någon förklaring. Då var det så här, men du laserstrålar där. Akta. Kan karate. Oh, jag dog precis vid ett extra liv. The shame. Ja. The shame. Jag är inte säker på att jag accepterar. Jag tror att det finns något fusk som man kan göra. Det finns alltid fusk på den här gamla tiden. Jag saknar trevliga fusk där man väldigt snabbt måste trycka in en kod. Inte specifikt Konami-koden, men det är väl den många tänker på då. Om jag inte minns fel så Turtles Fortness, det hade i alla fall versionen jag har till mitt NES. Jag vet inte om det är en, jag tror en japansk piratkassett av något slag. Men där ska man trycka något som är väldigt likt Konami-koden, men ändå inte. Hur är det likt men ändå inte? Jo, ja, vi har den där upp, upp, ner, ner, vänster, höger, BA, som många känner till. Som från början kom från Gradius, men hur som helst. Jag har för mig att den är typ upp, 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 ner, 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 ner och sen lite vänster och höger efter det. Ska hoppa in där tror jag, Marcus. Ja. Men varget vill inte. Nej, för gör jag det så kommer jag dö. Kan man gå förbi laserstrålarna? Ja, ja. De är bara i the foreground. Men de ser väldigt farliga ut. Trust me, du kan gå. Ja, jag har testat. Det är en stor kille med en väldigt maskulin rosa, lila handske. Som svingar en... Han jobbar som pojke i fängelset. Okej. Okay. Säger vi. Alltså, han är ju ändå ganska ballsy. Liksom, han står där med sin slunga där och bara hotar polisen som kommer med en pistol. Blir skjuten på avstånd och får inte göra någonting. Hade jag hört en film så hade inte jag velat spela den rollen. Nej. Och sagt, om jag jämför det här med förra och även spel som kommer sen som jag inte tänker nämna riktigt än, för det är enligt mig kvällens absolut bästa spel av flera olika skäl, men det händer inte jättemycket, man har tid på sig att reagera, vilket jag tycker är väldigt trevligt. Dock så blir man träffad så blir man ganska hårstraffad där. Mm. Jag kan säga att jag tar dig till tredje banan när jag är sjukt imponerad. Ja, sagt, jag är en väldigt lat game, men jag är inte jättebra på många spel. Men jag tycker de är fruktansvärt roliga. Och där känner jag att jag antagligen kommer sitta och spela lite min stream när jag är sugen på retrospel. Oh, där trodde jag du skulle dö. Ja, för er som inte kanske känner till så är det en viss fördröjning innan mina kollegor ser vad slags händer. Och jag är inte helt säker på vad han menar.
Ja, jag vet vad jag menar. Du vart ju attackerad bakifrån där. Jaha. Det var ju världens action-scen ju. Jaha, men jag hukar ju under skotten. Akta rygg! Ja, fan, men... I alla fall den här banan funderar på om jag spelar helt hukad. Man ser hans frilla. Det var mycket säkrare. Nej. Kindergarten. Ja, men jag kommer ihåg imponerad jag var, coola animationerna var när han sköt. Det liksom rekyl på pistolen. Ja, det är det faktiskt. Det är... Dock så... Jo, jag står på helt fel ställe för att testa det, men det stämmer. Och sen, ja... Han håller pistolen bra mycket snyggare när han hukar sig en andra handen. Mm. Men, och sen, jag vet inte, jag får lite såhär western feeling när han drar fram pistolen och bara skjuter, men... Jaha, ska jag... Du skulle hoppa över där, tror jag. Tror du? Mm. Det stod go, och sen en höger pil. På hissen ska man åka nu? Nej, där uppe. Jaha, ja. Now you're fucked the game. Det borde jag förstår inte vad du ska göra nu. Den bara AI räcker inte till. Det är för lite minne. Nej, aha. Intressant. Ja, min hiss. Va? Gick du precis på golvet? Ja, gjorde du? Det är golv här. Det var bara att hoppa lite högre. This game makes sense. Ja, nu får du gå runt igen. Mm. Ja, vi testar om vi kan... hoppa upp här eller något. Det är säkert kul. Hej. Men vad tycker du om det här spelet då? För du hade inte spelat det så mycket innan. Nej, som sagt, jag körde en 5-minuterstest för att kolla lite ljudnivåer och så. Och där... Oh, där var min hiss. Nu bara gå ut och hämta den igen. Förutom att jag inte vet vart jag ska riktigt, så känner jag att så här hade jag velat vissa NES-spel skulle vara. Att jag faktiskt har lite tid på mig att tänka, i alla fall i början. Och då har vi typ, vad heter det hemska spel nu? Jo, Russian Attack. Men lite förnuliga titeln där. Som är ett väldigt svårt spel. Jag testade för några dagar sedan och visst, jag är väldigt mycket bättre på det nu än när jag var yngre. Frågade jag inte, just det här spelet hade jag inte tålamod för. Jag fick på för mig att jag ska springa rakt fram och låta bli att dodga allting. Ja, och nu ska jag faktiskt alldeles strax byta till nästa spel. För jag känner att jag går bara runt i en gigantisk cirkel här och, men för ett blindtest så måste jag säga att visst, jag dött en gång. Men jag kommer nog sätta mig och faktiskt försöka spela igenom spelet. Och då utan sådär hemska moderna poets som save states och annat som många säkert känner till. Mm. Enda gången jag tycker att det är okej, det är när man använder det som virtual console till Nintendo Wii. Just det att ska du sluta spela och du är mitt i en bana eller något, dra fram menyn och stänga av det så kan du fortsätta där när du slutar. Du kan dock inte spara precis innan en boss och sen ladda om saven. Jag tänkte på det här om dagen. Jag saknar faktiskt mitt Wii lite. Det trodde jag aldrig att jag skulle höra dig säga. Nej. Nej, men Super Mario Galaxy, det är ett magiskt spel alltså. Jag är faktiskt imponerad. Det är det 3D-spelet jag trivs bäst med, konstigt nog. Mm. Även om jag inte riktigt kommer överens med att man får den där getingdräkten eller vad det ska föreställa. Nej. Ja, jag kommer ihåg det där när man lämnade konsolen på. Och så morsan dammsög Super Nintendo eller någonting, var helt förstört. Ja, taggar, jag ser taggar. Panik. Okay. Kom in! De där taggarna, de... Men... Nej, jag är i bakgrunden. Ja, men det är bara hoppa på den sista så tar vi förbi. Ja, det gick. Som sagt, det finns en sak som jag hatar mer än djupa avgrunder och hål i spel. Taggar. Ja. Ja. Okej, okay, så... Står i mitten här, vet du. Och duckar. Jo, jag så... Okej, okay, man skjuter sönder skotten. Intressant. Och den ena skjuter högt och den andra lågt. Si. En sak jag gillar bättre med Guns N' Roses än det här, det är att jag måste sitta och masha på knappen här. Ja, han dog ju nyss.
Blir en Terminator. Det är inte okej när man skjuter sönder en boss och han respawnar som en snabbare robot. Eller ja, han såg snabbare ut i alla fall. Jävla Terminator där. Mission completed. Mission completed. Ja, det är bra. Kom igen alltså. Alltså, jag trodde du var fan av japanska RPG:n och där så vägrar ju bossarna att bara ha en form. Det gäller även Castlevania-spel och då oftast bara slutbossen. Is what? Och just det där att spela igenom spel och låta konsolen stå på under natten. Oh, jag har en rustning. Jag har en jetpack också. Med bränsle, vad tråkigt. Jo, en gammal kompis med mig. Han hade typ det känns som han hade alla spel. Bland annat så här skumma Action 52 och liknande. Och när han spelade Turtles 1, som jag måste säga är ett fruktansvärt elakt spel. Turtles 1 till nästa. Han satt flera dagar och lät sitt nästa på hela tiden. Marcus, du kan göra en superspecialare. Okej. Jag skulle jättegärna vilja att du gjorde det innan du bytte spel, för den är så jävla häftig. Vet du hur? Två knappar samtidigt. Det har med burnen att göra. Eller så måste jag plocka upp en power-up kanske. Jag kanske måste ha det fina vapnet som jag fick för en stund sedan. Kan jag få det igen, för det var roligt. Men det blir liksom, det känns lite som ett annat spel nästan när man får den här dräkten. Ja, helt plötsligt så kan jag flyga och dö lättare och... Det är någonting man skulle hålla inne burner-knappen samtidigt som man tryckte på... För den... Something. Whatever. Nej. Ja. Kanske måste ha ytterligare vapen eller power-ups. Alltså, det är ju hur awesome som helst att man plötsligt har en jetpack. Ja, mer jetpack-spel. Den måste vara maxad i alla fall, burnen vet jag, men... Wee. Ja, jag får nog faktiskt byta spel nu, men jag känner att nu blev det ett helt nytt spel och jag vill egentligen spela mer. Men det är väl dumt om jag spoilar ett helt spel för er också. För jag tycker jag faktiskt att får ni tag på det, testa det. För så att ni gillar spel som man dör väldigt lätt i. No. Eller det kanske bara är jag. Ja, dags för ditt favoritspel av de här, tror jag. Ja, spel som man skjuter mycket i, springer så här run and gun spel. Är det någon som har några gissningar? Jag har faktiskt inte nämnt den, eller... Alltså, folk borde ju kunna luska ut vad vi är ute efter nu. Ja. Jag tycker det. Eller i och för sig, jag har nämnt det och serien har nämnts ganska nyligen i chatten, så nu får ni väldigt mycket ledtrådar. Men ja. Ja, men titta. Ja. Sef hade nästan rätt. För Contra är ju den sämre av två spel. Definitivt. Eller det sämre till och med. Och så ska jag väl faktiskt kunna få det att funka också. Vi här i Sverige spelade faktiskt inte Contra. Men de flesta av oss i alla fall. Ja. Contra 3D Alien Wars. Vad heter den andra versionen? Ja, vad heter den? Den heter Super Probotector. Alien Rebels. Just det, ja. Om jag inte missminner, vi får se alldeles strax. Det är precis vad den heter. Och det utspelar sig tydligen år 2600 någonting som jag inte minns. 2636. Ja. Mitt sifferminne brukar vara bra och nu ska jag faktiskt tända lampan här. Man får jag... Till skillnad från när jag var ung och spelade spel så vill jag gärna ha ljus i rummet när jag spelar. Ja, Probotector-serien. Jag kände inte ens till att det hette Contra och att man inte var robotar förrän... Ja... Slutet av 90-talet kanske. När internet började bli populärt. Alltså jag tycker det är smått fantastiskt att vi mer eller mindre har den mest ikoniska scenen från Independence Day innan den filmen ens var planerad. Ja, det här spelet var ju också ganska före sin tid med effekter och sånt, kom jag ihåg. Speciellt när man är på den här, det är väl andra banan va, drop down. Och
precis som andra ganska tidiga SNES-spel så tycker jag nästan att de missbrukar den där Air Mode 7, deras 3D-emulator, om man kallar det heter. Fake 3D när den är som bäst, vill jag nästan kalla det. Speciellt i Star Fox. Som är ett av de snygga spelen någonsin. Eller inte. Ja, det är också så här trevligt spel där man kan köra flera stycken samtidigt. Och i det här funkar det väldigt bra. Jag har faktiskt inte klarat det själv utan bara tillsammans med en kompis. Vilken noob du är. Och ja, men jag har aldrig haft spelet själv. Jag får skylla på det här. Jag har inte ägt SNES. Min bror hade ett, men den elakingen sålde det. Ja. Och nu är jag inte helt säker, men eftersom det är ett Konami-spel och det finns ett A- och B-läge när man väl två spelare, så misstänker jag att det ena har Friendly Fire. Japp. Den suger. Nej, det är det som gör spelet roligt. Nej, för att mina kompisar kunde aldrig sikta, så det var ju bara jag som blev skjuten. Ja, jag kan inte heller sikta. Och ännu en gång fruktansvärt bra musik. Ja. Och ja, man är en gulliten robot som skjuter andra robotar. Det exploderar överallt. Man får vapen och till skillnad från NES-spelen så kan man faktiskt plocka upp flera vapen. Och man tappar dem när man dör, så nu måste man hitta ett nytt. Men i alla fall i början spelet så är det snälla. Du har förstört min barndom, det där är inte robotar, det är utomjordingar. Det ser ut som robotar. Det är utomjordingar. Men det är både robotar och utomjordingar, det är liksom en mix där, ja. Beroende på. Men vadå, tror du inte att de här utomjordingarna är tekniskt överlägsna? Jo, jag kommer ihåg den där hunden. Körde man på isen så gjorde den ingenting, men körde man på normal så började den springa efter den. Ja, precis. Och jag måste säga att de där hundarna är fruktansvärt fula. Jag brukar gilla de flesta djur, men alienhundar som ser ut som katter i ansiktet, det funkar inte. Vad händer om du håller inne båda vapenknapparna? Då ställer man sig som en Rambo här framme. Oj, nu råkar jag använda en bomb. Nej, håller in L och R så håller man upp båda vapnen. Och skjuter då så håller han poppa runt. Och tidigare nämnda kompis som spelade Turtles NES. Han gjorde ett litet knep som jag tror stod i... Kan det ha varit något av de första numren Superpower eller någonting? Och det var det att skaffar man målsökande missiler, två stycken sådana, ställer sig någonstans på första banan och tejpa fast knappen och kör när hoppa och skjuta med bara målsökande. Och sen låter det stå på, så då kommer du få så mycket poäng att du har väldigt många liv. Det var ju lite noobiga sättet att köra. Ja. Och någonting som jag gillar i många spel, fordon. Här har en gullig liten tankliknande sak som om man spelar två kan ens kamrat ligga och lata sig där uppe. Och det är enda banan som den finns med på. Den används aldrig igen. Eller hur? Det är jättetråkigt. Den borde den göra det. Det är inte det tidiga spelet jag sett. Det kommer fler fordon, så att... Och så kunde man stå bakom den där och dö. Om någon backar på en också. Okej, det minns faktiskt inte jag, men jag kan tänka mig. Det är ett ganska elakt spel, speciellt om man kör flera. Ja, Konami-gruppen som gjorde det här var någon sadister. Många andra. Så, jag hoppas att ni två håller koll på chatten, för... Absolut. Två saker funkar hyfsat, men tre... Ja, och nu tappar jag tyvärr mina målsökande, men jag fick några väldigt söta missiler istället. De där missilerna är ju... Clusterfuck. Jag använder ju typ aldrig de målsökande, jag har ju de där och generellt sett eldkastaren när man får tag på den. Ja, eldkastare och laser brukar vara väldigt roliga i de här spelen. Lasern hatar jag. Ja, men den ser fin ut. Ja, den ser fin ut, men den är inte så bra. Ja, nu... Kommer den här bossen som kommer här, då bara ställer man sig längst bort till höger och bara slår och sköt han och bara haha. Och så skulle min kompis göra det, han hade inga specialvapen så han klarade det inte upp. Jag bara, you suck. Och så lite hopp över skumma gasläckor som brinner hur länge som helst. Ja, det var den här gulliga tanken också, ja.
i alla fall. Ja, det gäller bara ett starkt vapen och stå nära. Men inte för nära. Hur tufft det var att han liksom bytte vinkel. Han kom från sidan och sen är plötsligt så van liksom i spelet. Men hon bara, jävlar! Vilka effekter! Ja, och nu kommer ju så här lite häftiga effekter också. Så jag stannar upp lite och går långsamt framåt. Jag kan ju säga... I det här stället, då är det obligatoriskt att man gör en Rambo pose. Exakt, exakt. Okej då. För det var inte... No, inte så. Nej. Så. Badass. Jag visste, man kan klättra på väggar där också, vad trevligt. Det håller för övrigt jag på att göra här hemma snart, för jag är helt speedad idag. Med tanke på hur snabbt studio reagerade på mitt där, så misstänker jag att jag var långt ifrån den enda som gjorde det där varje gång. Ah, nej, det där var en regel. Man fick inte gå förbi om man inte gjorde det. Även om man spelade två, det var liksom bara, do it. Ja, men det är ju snyggare när man är två som gör också. Gärna stående på varsin plattform då. Oh. Eller precis bredvid varandra, för det ser väldigt skumt ut. Och jag måste säga att... En av de bossarna jag allra svårast för, det är, nu kanske jag spoilar lite, men lite senare så är det en väldigt stor sak som sliter upp en, jag vet inte om det är någon hangardörr eller en vägg. Han som tittar in där med händerna. Ja, alltså det är ju så brutalt när man ser det första gången. Nej, det är en fantastisk scen. Och jag vet inte varför, men jag tycker så antiklimatiskt, nej, all eldmarken bara tynar bort. Hallå? Ja, jag undrar hur det liksom blev så. Nej, gasen tog slut. Ja, fast det där var ju någon napalm, i och för sig. Bränslet tog slut. Ja. Då kommer musiken. Alltså, kommer du ihåg reaktionen när väggen pajar? Man bara, vad fan är det som kommer? Så bara, ah, vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Det är en stor. Den är så stor. Ja. Det är en gigantisk alien-sköldpadda. Som dödade mig. Jag ber om ursäkt för det där. Väldigt brudar. Ja. Benen är hjärnor. Vart får jag börja? Ja, ganska nära. Det är innan... Jag är inte helt koncentrerad. Jag är lite trött. Jag var på Liseberg och körde ett... annat... inte riktigt lika gammalt spel, men ändå inte helt nytt. Och det var Dance Dance Revolution Euromix 2. Och det är väl nästan lite retrofeeling på de spelen just nu, men ja. Arkadspel är alltid roligare än annat. Och man ser ju välja vart man ställer sig och stannar för att prata. Och att dö på samma ställe två gånger i rad, det är väl inte helt okej, för jag gjorde samma sak förut också. Så, ja. Inte bra, Varis. Inte Nej. Bra. Sagt, jag är speedad och helt slut i huvudet samma gång, men det blir jättebra. Ursäkter. Och jag tycker att den där... Jaha, nu blandar hon mig och hamstern. Är det för att hamstern dör så mycket när han spelar? Mm. Jag dör inte mycket när jag spelar. Jag dör precis så mycket som jag planerar. Saken är att du dör väl på lite mer logiska ställen. Jag dör helt random där man egentligen inte borde dö. På tal om det, är någon som har läst min recension på Deadlight som är... väldigt nytt Xbox Live Arcade-spel. Där kan man dö väldigt random. På ett ställe spel, då hoppar man upp på en bil som står ute på en kant. Och så ramlar den ner och krossar lite zombies. Men om man, precis när den börjar röra sig, innan den ramlar ner, om du landar på motorhuven, då dör du helt ologiskt. Okej. Och det är väl på flera ställen där spel kände att de här programmerarna är fruktansvärt lata eller okunniga. Och jag känner att förr i tiden kanske var lite okej med sådana random saker, men 2012, de borde ju lite vett i skallen, tycker jag. Ja, man ska ju vara lite mer medveten om sådana saker. Buggtestar de inte sina spel? Ja. Fråga, kommer ni ihåg, jag vet inte om det var så fel, men för mig var det så, när jag var liten och man satt och spelade så var det någon boss och så kom alltid så här morsan eller farsan och bara, nu ska vi äta! Man bara, nej! Oh ja! Jag tror inte röra med fläcken! Ja. Och sen var den här obligatoriska, min farsa skulle ju hjälpa mig att spara på sitt mana-kommunal. Så stängde han bara av. Så, nu sparat.
Jag grät när jag skulle lägga mig där. Ja, jag såg precis vad Ossi88 skrev, och just det att Speedrun Tactics, det är något som jag kommer använda väldigt sällan. Kör Duck Hunt så kommer jag nyttja lite grann, men... Duck Hunt? Nej, finns det förlåt. Speedrun Tactics där? DuckTales, förlåt. Men det finns ett trevligt fusk i Duck Hunt. Du kan styra fåglarna med Control 2. Det vet jag. Vi körde två player på grannas här ibland, och de hade jättesvårt att träffa fågeln när jag styrde. Ja, det är klart. Spelet blir mycket roligare då, speciellt om det är någon som inte känner till det. Syrrans femåriga dotter satt och spelade Duck Hunt för det här för ett tag sedan med min trevliga Zapper. Och sen skulle syrran visa hur man gjorde. Efter ett tag tyckte jag att det gick lite för bra, så jag testade ju det med en av mina trådlösa kontroller. Och ja, jag har trådlösa NES-kontroller. Jag ser inte kartongen härifrån. Jag tror de heter NES eller Double Action eller sånt häftigt. Och det är faktiskt, jag tror det är officiella Nintendo-kontroller. Drivs på 4 stycken batterier, och enda fördel med dem är att de har turboknappar och att de är har inte riktigt lika vassa kanter som mina älskade NES-kontroller har. Ja, nu får vi se lite häftig Mode 7-grafik också. Och det här är något som är... Det här gillar jag inte i tvåplay-läget. Då ska jag se om jag kommer ihåg man kör. Ja, då är... Om jag inte minns fel så är det helt i split-screen då. Ja. Eller, nej, det påverkas också av AV. Okej. Ja. Ja, och, när man väljer i början då. För de som... Tvåplay A eller tvåplay B. Mm. För de som har missat det här underbara spelet... Det skumma med det här läget är att du vrider kameran med L och R, och det känns väldigt annorlunda för något som jag har räknat som ett plattformsspel egentligen. Men första kontra hade jag första kontra hade jag också ett lite annorlunda läge på vissa banor. Mor. Den där hemska musiken. Minns du inte de där hålen? Jag hade för mig att man kunde springa över dem och sen rasa dem eller sånt. Eller att de rasade medan man stod på dem. Så ja. Aj. Ni kommer få skratta mycket när jag spelar. Jag blev citerad. När jag väl spelar Castlevania så får jag anstränga mig för att inte sitta och svära. För jag brukar bli rätt sur på Medusa-huven. Och varför en gubbe tittar upp ur en bunker och bara snurrar runt och skjuter, det vet jag inte. Men jag känner att hade jag varit i det läget sen, hade jag nog velat göra samma sak. Nu har du eldkastaren. Ja, min älskade eldkastare. Som faktiskt skjuter över himlen. Kunde man inte booby trap starta de där minerna om man gick på den och flyttade på sig, så sprängs de? Jo, det kan man. De är bara att springa över. Är du säker? Jag vet inte om de dödar fiender dock. Oj. Ja, fiender ska knuffa ner den i hål, tycker jag inte heller om. Nu kör jag min häftiga bomb bara för att... Ja, men lilla varg. Vad är det här? Ja, men de här... Oj, de här var ju långsamma. I broarna, men det här hålet kommer ju alltid på samma ställe. Du ser ju liksom vart det kommer vara fritt att gå. Ja, men nu var det faktiskt en... Moldorm-liknande varelse som knuffade ner mig. Knuffade ner dig? Du hade en halv minut på dig att flytta på dig. Ja... Nej. Eller jo, jag kunde flytta mig innan, men när jag väl knuffade mig då var jag kört. Oj. Jag är väl inte helt beredd på att det är någon knockback-effekt i det här läget. För övrigt, när vi ändå har de där maskliknande saker. Moldorm i Link to the Past. Ändå han väldigt jobbig att möta. Och det är den där trevliga masken i tredje templet som man studsar till när man slår på. Ja, just det, den där jäveln. Jag tyckte Malen var jobbigast. I skogstemplet eller vad det är. Som det är massa spikar hela tiden som åker runt. Ja, det är massa rullband i hela rummet, ja, va? Ja. Jag har kollat på väldigt många Link to the Past Race, men... just nu är jag inte helt säker på vad som faktiskt händer det. Ja.
jag måste bara flika in lite allmänt här och ge lite cred för det här spelet. För visst, alla var inte så förtjusta vid det här top-down-läget. Men jag tyckte ändå det var helt okej. Okay. Inte lika roligt som vanliga. Men du tyckte det var fantastiskt när du var liten. Så, i alla fall. Men vi har de här pilarna som vi inte kan se längre nu tack vare att varje kör som man gör. Som pekar mot nästa objektiv och verkligen uppdaterar hela tiden. Det är ingen vanlig grej från den här tiden. På sin höjd så fick man ju så här vänster och höger i beat'em up, men inte så mycket mer. Ja, och sen kan man även nämna den här lilla flashiga kartan. Man kan faktiskt välja precis var man startar. Och kör man två play kunde man inte välja olika ställen också? Jo. I ett av lägena, va? I ett av lägena, ja. Och jag antar att de här blinkande prickarna är någon form av objektiv som ska förstöras. Precis. Men måste allting snurra? Jag tänkte att du sitter och spelar här på fyllan. Det var underbart. Ja, men då kan du faktiskt spela snurra ändå. Så, nu ska vi se här. Ja, nu ser ni de där trevliga pilarna och... Nackdel med det här trevliga vapnet som är fruktansvärt starkt är väl att det skjuter så långsamt. Man kan inte få allt. Nej, det är i alla fall inte sådär jättebrutet. Det är bara väldigt trevligt. Och jag tror att när man väl vant sig lite mer vid det här läget så är det inte riktigt så hemskt som jag kanske råkar tycka att det är just nu. Ja, och det... Ja, just det. Spinning around. Men det var inte så bra, för ibland dödade man fienden av bogen. Jag kände att det tog inte så innan man kunde börja röra sig där igen också. Det var inte något som jag uppskattade jättemycket. Man måste snurra ett helt varv innan man kan röra på sig. Visst var bossen en grej som bara hoppade upp hela tiden? Det var någon sak med massa ben som allmänt elaka för mig. Ja, den här bossen på den här banan är nog typ den drygaste i spelet. Nej, det finns en till som kommer när man kommer till ett till sånt här läge när det är öken. Ja, fast den är inte lika dryg. Tycker du inte? Nej. Den kör ju den här myrlejonstaktiken att den liksom drar dig in mot den. Men den här saken, den håller på att snurra och håller på så att du liksom aldrig kan skjuta där du vill. Nej, den tycker jag är mycket drygare. Men hallå, dö då. Jag vill ta ett hål då. Nej. Varför ställer du på en bomb? När jag väl vill då missar jag hålet. Första gången. Jag kände att jag måste ju runda om en Game Over-skärm, annars hade det ju inte varit mig. Och det passar ju även mitt väldigt fina avslutning på introt där. Alltså, jag tycker det är lite synd att vi inte fick se andra bossen här. Ja, det är ju att... För det första är jag väldigt dålig, för andra är jag fruktansvärt trött. Och klockan är faktiskt 10 och jag tänkte runda av lite nu. Jag tänkte berätta bara en liten snabb rolig sak. Som du kanske inte visste, Varg. Ja. En av kompositörerna till musiken i det här spelet har bland annat gjort musik till Zoe Coden. Hmm. Vandal Hearts, Zoe Coden 2. Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters, Gradius 3. Life Force, Salamander och Gradius. Nu ska vi se här. Musik från bland annat Psykoden, Psykoden 2, Gradius. Ja, har jag hört talas om de spelen? Jag är som sagt amatörmusiker, eller jag tror jag sa det förra gången, och jag älskar ju spelmusik över allt annat. Och några av de spelen han nämnde, de är helt underbara. Speciellt Psykoden 2 soundtracket borde ni lyssna på. Riktigt fantastiskt. Och musik. Spela igenom spelet, för det är ett JRPG med episka strider mitt i allting. Det är ju, eller episka strategiska strider. Det är ju underbart. Visst, de är inte jätteavancerade, men det skiljer sig från så här överskattade, vad ska vi kalla dem, Square-spel. Jag är inte... Nej, men de har magi. Jag är inte jätteförtjust i Final Fantasy-serien, förutom de riktigt gamla, okej, de halvgamla. Men
Square har ju även gjort trevliga saker som Chrono Trigger och Secret of Mana. Och sen var det inte så mycket mer. Jo, de har ju faktiskt gjort Rad Racer också. Så. Och det är väl fortfarande Squares bästa spel. Ett bilspel till NES som är hur meningslöst som helst. Så ja, deras bästa spel är ett spel som är meningslöst. Ja, nej, det är långt från deras bästa. Jag känner att du är perfekt talesman för Square. Ja. Alltså, jag skulle lyssna på dig. Ja, jag tror att inom en ganska snar framtid så ska jag faktiskt ta upp ett spel som, eller ja, ett spel, en kassett som togs fram speciellt för ett Nintendo-tävling 91, tror jag bestämt att det var, där man på 6 minuter ska i Super Mario Bros. Samla 50 mynt, klara första nivån i Rad Racer och sen få så mycket pengar som möjligt i Tetris. Och det, som sagt, man har 6 minuter på sig och vi körde det på ett trevligt NES-event jag var på förra året. Och ja, första gången gick det fruktansvärt dåligt. Till slut så hamnade jag tvåa på high school-listan och det är inte ofta sånt händer. Jag blev lite besviken när jag sista natten hade, okej, det var faktiskt första natten, hade slagit allas rekord ordentligt. När jag vaknade på morgonen då ser jag en kille sitta och slår mitt rekord just då. Det var lite surt. Ja, men det var väl de spel vi hade visat idag och Run and Gun-spel, gamla sådana, är det något att ha? Ja, det tycker jag definitivt. Det tillhör min uppväxt i alla fall. Jo, jag har aldrig varit bra på dem, men jag har alltid tyckt att de har varit fruktansvärt roliga. Det finns ju såklart vissa undantag också. Bara för att jag kommer inte på något just nu, men jag vill nästan räkna in Russian Attack där, som även fast springer och slår ner saker med kniv i början. Det är ett fruktansvärt svårt spel och kommer jag spela det någon gång? Ja, vi får se. Jag har en känsla av det tillsammans med Rygar kommer dyka upp någon gång. Och jag kommer antagligen inte gråta lika mycket som när jag väl spelar Hydlide, men det kommer nog hända, dock av anledningen att det är svårt och inte att det är fruktansvärt dåligt. Rygar. Men en del av musiken i Rygar är underbar. Tyvärr så är det väldigt svårt att navigera i spelet. Och ja, vi sa det förra gången också, det är ett svårt spel, men jag gillar det faktiskt. Finns det många bra guldklimpar du tar upp i det här programmet, tycker jag? Ja, jag försöker nämna lite förbi farten också, mest för att jag ska vara där. Men precis som jag sa förra avsnittet, kom gärna med förslag och alldeles strax ser ni mailadressen. Eller bara stör mig eller någon annan på Twitter eller Facebook eller vart som. Alla förslag är välkomna, om det än bara är ett enskilt spel eller ett helt tema för ett program. Och då kör jag i regel 3 spel och ja. Tack för att jag fick vara gäst. Ja, det är bara trevligt. Och en del av er i chatten, jag har i alla fall sett 2 stycken nu, kommer medverka i programmet någon gång, har jag fått löften om. Och ja, nu har vi väl inte någon datum, men inom en snar framtid så kommer den där typen Ossi88 som skrev medverka, och då kommer vi prata speedruns. Och då blir det faktiskt något så, jag tror det blir något så pass modernt som ett Game Boy Advance-spel, men jag gör ett undantag för att det är ett riktigt bra spel och ändå har den där retro-feelingen över det. Och ja, bara för att jag glömde det förra gången så antar jag att det är Momentum som vanligt imorgon. Det stämmer bra, jag kommer dyka upp som vanligt imorgon torsdag. Sen om Andreas är med, det vet vi inte, men jag kommer dyka upp och det blir Momentum imorgon. Ja, trevligt, trevligt. Det är alltså, ja, allmänt om spel. En väldigt trevlig podcast som jag själv tittar på när jag faktiskt är hemma. Och på söndag så kommer den där hamstersaken antagligen sitta och dö i lite spel. Den där saken. Ja. Kan ju tåla så nämnas också att vi sticker till Gamescom på tisdag nästa vecka. Så något livesänt blir därifrån också. Ja, och den här gången kommer inte jag vara där med en nyläkt fot, och det, ja,
Visst, det var roligt, men ja, det är skönt att slippa springa runt, för det var lite sömn, mycket stress. Grymt roliga intervjuer och träffa väldigt intressanta personer. Mm. Men det var väl allt för oss, och tack för att ni tittade, och hoppas ni kikar om det nu blir, det borde bli nästa vecka om ni inte ni sänder något då, va? Ja. Nej, inte den tiden, det gör jag inte. Jag har sagt, håll koll på min Twitter eller Controlities Facebook-sida, så lär ni inte missa det här trevliga programmet. Än en gång, tack för att ni tittade. Good boy. Whoop.